Nu ska ju du snart få prata lite med Annika Strandhäll. Vad vill du säga till henne då? Att sjuksköterskorna ska ha mer tid med barnen och hjälpa dem. Hur såg din resa ut, Freja? Har du några reflektioner med dig? Någonting som du tyckte var mer eller mindre bra eller så här? Jag blev ju typ väldigt ledsen när de inte hade plats. Så jag behövde byta sjukhus. Behövde du byta flytta på dig? Ja, tycker ändå att det är väldigt synd att man ska behöva bli flyttad. Det är viktigt att barnen känner sig trygga på sjukhuset. Och inte behöver gå med mer oro än vad de behöver. Liksom. Det var verkligen någonting jag tänkt mycket på. Just att både för en själv och för anhöriga så är det otroligt viktigt just att kunna känna den här tryggheten. Jag var ju bara 2 år i barncancervården. Mm. Annat var det ju sen på vuxenvården. Vad upplevde du då? Ja, den här övergången liksom. Alla ringde mig och alla trodde att jag skulle ha koll på hur jag mådde och vad jag behövde. Och, det var hemskt. Det var en stor skillnad där. Mm. Sen är jag, som ung vill man inte ligga med en 80-åring som skriker efter hjälp. Eller... Nej, jag förstår precis. Det borde bli fler sjuksköterskor. För att jag vet själv att jag blir lite orolig. Till exempel när det hela tiden kommer nya ansikten som jag inte känner igen. Mm. Och sen slutar de. För att folk ska vilja stanna krävs det ju att det blir en mer, bättre arbetsmiljö. Kanske att det inte är lika stressigt. Mm. Alltså att personalen är stressade smittar jag sig på barnen också. De är ju fantastiska. Och just därför så ska man också se till att personalen har de bästa förutsättningarna någonstans. Mm. Att kunna ge den här riktigt, riktigt goda vården som man vill. Det kändes bra. Det kändes som att jag fick säga det jag ville ha sagt. Hon verkade förstående. Som att hon typ brydde sig och inte bara lyssnade för att det är hennes arbete.